Det är tyvärr en del idag som påpekar att vi i Sverige inte har någon historia. Men vi ska bevisa dessa personer fel. Och jag tänkte att vi skulle börja med att kika lite närmare på ett välkänt svenskt fjäll. Luftgäster kallades de allra första turisterna som kom med tåget till Årefjällen. Detta på grund av att de först och främst kom upp för att ta del av den rena luften, något som uppskattas än idag. Året var 1882 och järnvägen hade precis invigts av kungen själv, kung Oscar den förste. Det kom dock att dröja ett tag innan turistorten så som vi känner till den idag började ta fart. 1908 började bygget av den välkända bergbanan. Det fanns stora visioner och planen var att banan skulle dras långt upp på fjället. Inspiration hade tagits från schweiziska Davos. Dessa idéer realiserades dock endast till hälften på grund av finansiella skäl och tåget stannar idag vid Hotell Fjällgården. –1939 anläggs den första släpliften, faktiskt den första i Sverige. En ankarlift med byglar gjorda i trä. Den var byggd på initiativ av pensionat Lundsgårdens direktörsson Johan Malmsten. Han hade läst i Östersundsposten om en diplomerad ingenjör som byggt en så kallad skid- och gästtransporterande maskin i Norge. 10 000 kronor skulle bygget kosta och finansieringen ordnades genom en bankman i släkten. Halvvägs in i bygget bryter andra världskriget ut, men trots detta färdigställs liften och invigs 1940. Eftersom bergbanan aldrig kom speciellt långt upp blir man 1952 tvungen att bygga fjällets första linbana. Den går mellan Fjällgården och Mörvikshummeln i 2 etapper med en längd på 960 meter och 327 meter i fallhöjd. Som passagerare transporterades man stående i blå korggondoler. Den byggs för att Åre ska kunna stå som värd för alpina VM 1954. Projektet bidrar starkt till fjällets dragningskraft. Turister kommer både på vinter och sommar för att ta sig upp på toppen. Inför mästerskapet byggs även Sveriges första så kallade stolslift, Stjärnliften. Turistorten börjar ta form på riktigt och ett område väster om Åre vid namn Duved blir även detta ett populärt skidområde då en linbana invigs även här. 1965 stod den så kallade Europaväg 75, nuvarande E14, klar. Detta tillsammans med att vinterdäck blev allt vanligare gjorde att allt fler turister valde att ta bilen till Åredalen. En investering på 73 miljoner svenska kronor förverkligar kanske Åres mest kända landmärke, Kabinbanan. Regeringen hade beslutat att man skulle bygga ut fjället till en anläggning där även vanligt folk hade råd att åka skidor
och kabinbanan var en stor del av denna satsning. Bygget påbörjas 1975, men det är svårt. Arbetarna inlånade från Schweiz blir vid flera tillfällen insnöade och inför driftsättningen ramlar en av vajrarna ner och en ny får beställas. Efter många om och men står kabinbanan klar hösten 1976. I och med detta öppnas det som kallas för högzon för skidåkning. 1985 beslutar man att slå ihop Åre och Duved för att skapa en gemensam turistdestination. Det blir populärt för de som tidigare åkt i Åre att söka sig till Duved och på samma sätt åt andra hållet. Backarna i Duved ansågs vara familjevänliga och med inte allt för långa köer var det en hit att åka här. 1986 byggs även den första liften i Tegefjäll, ett område mellan Åre och Duved. År 2000 tar resortbolaget Skistar över destination Åres lift- och pistsystem. Ett år senare kommer man mellan näringsliv och kommun överens med en gemensam vision om att försöka hålla turismen levande under en längre period. Man gjorde nya investeringar med inriktning på barmarkssäsongen med nybyggnationer såsom Holiday Club och Multihallen. Åres centrala skidsystem förnyas år 2002 med sittliftarna VM6 och Hummelliften. Och 2005 öppnar Åre Bike Park för mountainbike-cykling, vilket har blivit områdets populäraste sommaraktivitet. Alpina VM arrangeras ännu en gång i Åre år 2007. Inför arrangemanget förändras mycket. Nya station Åre byggs, en tunnel byggs över E14 och projekt VM8 startar. 2010 firade man att Åre hade varit en vintersportort i 100 år och ja, det är väl ungefär här vi är idag. Hoppas ni tyckte att den här videon faktiskt gick att kolla på. Detta är ju helt nytt för oss och förhoppningsvis så blir vi bättre med tiden. Ni får jättegärna prenumerera om ni vill se mer och ge gärna videon en tumme upp så att YouTube-algoritmen kan göra sitt. Ni får även gärna lämna kommentarer på vilka ämnen ni vill att vi ska ta upp i framtiden. Det kan vara om i princip vad som helst. Men det lär ju handla om Sverige och vara lite sådär historiskt. Hoppas ni tyckte detta var kul så ses vi nästa gång.